tar vi nästa steg och nu ska vi handklippa benen och huvudet, ansiktet. Så då ska vi se vad vi ska ha för saxar. Alltså det finns ju, det här är ju lite grann beroende på vad man tycker om själv. Och jag märker att jag alternerar lite grann beroende på vad det är för hund och vad jag är på för humör, märker jag. Jag har ju en lite välvd sax. Det här är en Black Pearl Buttercut som jag tycker är väldigt skönt att klippa just lite runda former och använda i ansiktet, huvudet. Och sen så har jag även en likadan fast en rak. Och sen så älskar jag effileringssaxarna. Jag har en effileringssax här från Artero som är välvd. Också fantastiskt. 6,5 står det på den. Jag är ingen saxspecialist så att jag har en del, några saxar som jag alternerar mellan helt enkelt. Den här heter Slalom Curvy. Och den här är min senaste sax. Jag tycker att den är väldigt bra att klippa just i ansiktet och få det här runda, mjuka. Och när det är effileringssax så blir inte de här skarpa linjerna och klippen utan det blir lite mjukare. Så att det tycker jag är perfekt. Så har jag två till effileringssaxar här. Det är olika antal tänder på dem så att säga. Så att de klipper lite olika de här effileringssaxarna. Ja, men vi kör. Och det jag tänker på, jag börjar med frambenen. Då vill jag ju att jag ska klippa, jag klipper ju fram så att man vill ju ha en liten björntass. Så att man vill inte ha för kort päls här nere. Jag kammar ner all päls först. Det blir lite konstig vinkel så här för att jag vill att ni ska kunna se. När jag klipper själv så är det från en annan vinkel. Men då tar jag min kurvade sax här. Går det bra, gumman? Och så klipper jag runt. Så att jag får en rund form på tassen. Lyfter också tassen. Så att det inte är någon päls som sticker ner för långt ner. Utan här klipper jag också så att det är samma nivå som trampdynorna. Eller trampdynan. Så att säga. Så. Perfekt. Jag ska plocka undan alla saxar här. Så man ser lite mer. Då ska vi se. Så att ni ser också. Det här var inte hennes favorit göra. Jag tycker hon är jätteduktig. Och korta pauser när man klipper på henne så att hon ska vänja sig och inte bli för stressad eller tycka att det är jobbigt. När jag klipper benet här nu då så tänker jag på att jag vill att det ska gå en, ska se så att ni ser, en rak linje härifrån. Jag har kammat upp pälsen här nu så med den glestandade kammen. Jag vill att det ska gå en linje härifrån rakt ner där. Så jag kommer klippa, jag tänker mig fyra sidor. Jag klipper ena sidan, jag klipper insidan. Alltid fluffar upp pälsen så här så att jag ser vad jag ska klippa och hur mycket jag ska klippa. Och sen så klipper jag framsidan och baksidan. Och sen så de fyra hörnen också. Jag hoppas att ni ska se. Och då tar jag min raka sax här faktiskt. Så. Då ska vi se. Då lånar vi den här lilla tassen.
Jag skakar liksom lite grann så där bara för att skaka till pälsen. Så. Då tar jag den raka saxen och klipper här nerifrån där jag har klippt runt. Och rakt upp. Så att jag märker att jag klipper faktiskt insidan först. Hellre att du klipper för lite än för mycket. Och så, för man kan klippa flera gånger. Klipper utsidan. Så. Och sen så klipper jag, om jag inte klippar dig i ansiktet, undersidan. Eller baksidan. Och sen framsidan också. Så. Man kan fluffa upp pälsen med saxen. Och så klipper jag rakt ner. Nu står ju inte hon helt rakt för att hon är själv obekväm, så att man får ha lite överseende här. Jag tycker hon är jätteduktig. Superduktig gumman. Ja. Så. Nu ska vi se, kamma upp pälsen. Det grann fluffar upp. Skaka till pälsen lite grann. Så. Det är svårt att klippa så att ni ska se också. Förlåt. Förlåt om ni inte ser hela tiden. Och sen så vill jag liksom att det ska bländas in med övriga kroppen bara. Så, här kan jag också ta min effileringssax nu för att det ska bli lite mjukare också. Så att det inte blir några skarpa klipp. Att det blir mjukare och mjukare övergångar. Och är man en hundfrisör så gör man ju det här på ett kick. Och har säkert en annan teknik än vad jag har. Men det här är som jag klipper. Och då tar det lite längre tid. Och man gör så gott man kan helt enkelt. Mm. Då tar vi nästa ben. Jag kammar ner all päls först. Ska vi se här nu så att ni ser. Så. Och så klipper jag fram den lilla björntassen, klipper runt. Och inte för mycket, inte för kort. Vad jag tycker i alla fall. Jag tycker det är gulligt med de här små björntassarna. Och sen ska jag bara vinkla så att ni ser också. Jag vinklar upp hennes tass. Och ser ni här det som sticker ut? Det klipper jag bort. Så. Så där. Och nu var det då de fyra sidorna och hörnorna. Så jag... Den här saxen är jättebra när man klipper för att fluffa upp och kamma upp pälsen. Så här klipper jag nu utsidan först. Tycker jag blir enklast för mig. Så att jag följer björntassen. Och så klipper jag rakt upp här på utsidan. Så.
klipper på insidan. Rakt upp. Klipper på baksidan. Följer rakt upp där. Och så ska vi ha framsidan också. Sen tycker jag det är lite olika svårt. Vänster, höger ben också. Så jag fluffar upp pälsen lite grann här. Och så vill jag att det ska vara en fin övergång då till kroppen. Och som ni ser nu när jag klipper den här sidan, den här benet, då lyfter jag upp det vänstra, eller hennes andra ben, för att hon ska stötta på det andra benet så att det blir lättare att klippa också. Och hon känner sig, hon lutar sig mot min hand här så att hon känner sig rätt bekväm. Duktig tjej. Jätteduktig tjej är du. Så duktig så. Nog att vi får nöja oss med benen och att det ändå det är längre päls här nu då på benen än vad det är på kroppen, och så fejdas det in till samma längd som kroppen. Det finns ju olika sätt att klippa. En del tycker jag att det är väldigt snyggt med att det är kortare päls på benen. Jag själv tycker att det är finare med längre päls. Så att det är ju smaksak helt enkelt. Vad man föredrar. Om man vill ha lite längre päls på benen. Och sen så fejdar man in det mot kroppen. Eller om man vill ha kortare päls på benen. Så här är det ju nu då 19 mm på kroppen. Och sen så är det längre päls på benen och så fejdas det in mot kroppen. Så det är vad jag tycker är fint just nu. Så, nu kommer vi till bakpartiet då. Och då kan man jag... Och här på baktassen då, samma sak igen, att vi kammar ner. Och så klipper vi... björntassen, klipper lite grann det som hänger ner för mycket. Och sen så följer vi bakbenets form. Så att man följer in här vid rumpan. Här är ganska mycket päls nu. Så man kortar ner, följer rumpan in så. Och så följer benet. Vi försöker. Så jag börjar med att klippa tassen. Så. Och här som ni ser har hon ju mycket päls här nu. Så här finns det en hel del att klippa. Håller rundan svansen. Ska vi se vad vi ska ta för sax. Då. Jag tar den välvda saxen här. Så. Och så följer jag nu hennes form på benet.
håller undan här med fingret, så håller jag undan hennes lilla snippa här så att jag inte råkar klippa i den. Här är rumpan, så klipper jag in här. Så jag klipper alltid ganska kort just vid rumpan, för där vill man ju att man ska hålla det liksom rent och fräscht, så man vill ju inte ha för mycket päls där. Så där blir det alltid lite kortare, men att man fejdar in till den övriga pälsen så att det blir en mjuk övergång. Och även insidan här klipper jag lite kortare också. Håller undan i intimdelarna. Och här då, som glad amatör, så får man ju klippa och klippa, och hellre för klippa för lite åt gången och sen så gå över igen och klippa lite mer. Men jag tänker här också fyra sidor. Så nu klipper jag hennes yttre sida här då, och då vill jag att den, då är det ju lite längre här, och sen så blir det kortare, kortare, kortare in mot hennes kropp. Här att jag följer rakt upp där hennes hasa, eller vad man ska säga. Och sen så ska den ju in där och sen så upp mot rumpan. Det här blir lite konstig vinkel nu, men bara för att ni ska förstå. Så att håller i tassen här lite grann, så att följer den vinkeln upp där. In där och sen så upp. Sen vill man ju att det ska vara proportionerligt med frambenen också, så att det inte är kortare päls fram och sen så längre päls bak, utan man vill ju att det ska vara samma längd så att säga. Så man kan ju putsa i all evighet, och det ska jag inte göra. Det ska jag inte terrorisera henne med. Så nu tar jag det andra benet. Och gör likadant. Klipper fram. Oj. Ja, klipper fram. Klipper den runda tassen. Så. Så lyfter upp hennes tass lite grann, och så här i trampdynan så vill jag att det ska klippas upp där. Och sen att jag följer hennes bakben som det går, och sen in där mot rumpan. Så utsidan. Ta bak hennes ben lite grann. Så, vad duktig du är. Ja. Och följer hennes
form på benet. Ni ska se lite grann hur det ser ut här bak också. Då vill jag att det ska vara lite kortare faktiskt här på insidan. Klipper jag lite kortare. Så att det blir hygieniskt. Rumpan här. Liksom som ett valv här. Också. Och här är ju också smaksak lite grann hur lång svans man vill ha. Jag kammar upp svansen och sen så känner jag efter vart hennes svanstipp slutar. Och där svanstippen slutar, då klipper jag någon centimeter utanför. Rakt av där. För att är det så att hon har en jättelång svans, då får hon ett väldigt långt uttryck. Och det tycker jag är mindre fint, så att jag kortar ner. Så att här är svanstippen och sen så en centimeter ut. Så, låter den få hänga ner. Och så klipper jag i en båge. Och här beror det också på vad de har fått för päls. Hennes päls på svansen hänger ju ner. Så här lite fint i en fana. Det finns ju andra hundar som, ja, men som till exempel vår hund Taco. Han har en mer en annan kvalitet på sin päls på svansen som är mer som en pudelpäls. Och då får man klippa mer som som en kotte, liksom, mer som en pudelsvans. Så man får klippa lite olika. Det är ju trots allt en blandras. Så man får anpassa. Och här vill jag då också att det ska fidas in lite grann in mot rumpan. Så där. Vad säger du, Flisan? Ser det okej ut?
Är det dags för en till liten paus? Vi tar en till liten paus. Så hon får pausa lite grann, stackaren. Man är lite duktig tjej. Hon får pausa lite grann och sen så tar vi ansiktet. Så är vi färdiga sen.